Helsingborgs IF har inlett processen med att starta en flick och damverksamhet. Kan du berätta lite mer om var man står man i den processen just nu? Ja, det är ju drygt ett eh, halvår sedan vi kan säga att vi eh, gick in i det här skarpt. Eh, vi har väl ända sedan ett år sedan ungefär haft diskussionerna sedan, sedan jag kom in i föreningen att vi måste börja jobba med den här frågan fullt ut. Eh, och det är ju jag tillsammans med Anders Sviss Svensson och Lottie som i styrelsen som driver det här. Så nu har vi jobbat intensivt ett halvår och vi börjar komma fram till den konkreta linjen för hur det här ska sättas på plats. Hur kommer den här verksamheten att se ut till en början? Ja, först och främst siktar vi på att ha inskrivning för flickor då våren 2020. Vi tittar också nu på att bygga en organisation med en verksamhetsansvarig som vi just nu är ute och söker. Inom kort kommer vi gå ut och med en annons om det här också. Den personen tillsammans med oss ska sätta den här organisationen som ska harmonisera med den ungdomsavdelningen vi har idag och de arbetena vi har med skola och så vidare. Så att det är först och främst viktigt på att hitta en verksamhetsansvarig som ska hjälpa till och, och ta det här nästa steg. Varför är det här viktigt för klubben? För oss är det en självklarhet att Helsingborgs IF ska vara öppen för alla. Vi har bedrivit verksamhet under lång tid, på framgångsrikt med pojkar och, och män. Men nu är det dags att vi är en jämställd förening, där flickor och kvinnor ska kunna också spela fotboll, inte bara titta på fotbollen. Och det är viktigt ur många perspektiv. Ett så, så ska vi kunna se våra barn i ögonen och ge dem en plattform som flicka också, att spela med, med emblemet på bröstet. Och sen tror vi liksom att en modern klubb kan inte bara vara öppen för 50% av befolkningen, utan här, här måste vi finnas till för alla. Hur ska det här finansieras? Ja, vi har ju jobbat under ganska lång tid med att lösa finansieringen. Vi tror att många företag och många privatpersoner kan vara intresserade av att faktiskt få till det här. Vi förstår ju, och alla förstår, att det är tufft att bedriva elitverksamhet. Det är många klubbar som har problem. Och just nu så har vi en finansiering som täcker den verksamheten vi bedriver, alltså för, för pojkar och killar då, vår verksamhet. Men vi måste addera på ett nytt ben och då kräver det nya insatser. Så pengarna från näringslivet och från privatpersoner nu som vi diskuterar med blir oerhört viktiga för att kunna sätta detta på plats. Och vi tror också att det finns ett jätteintresse och vi upplever det när vi är ute och pratar med privatpersoner och företag att man vill se till att den här plattformen läggs och att den är säkrad över tid. För det här är ett långsiktigt projekt. Det här är ingenting som vi ska, ska liksom göra under några år utan det här ska vara för resten av HFs tid. De som kanske är lite oroliga för att man kommer ta pengar från pojkarnas ungdomsverksamhet eller från, från herrlaget och lägga i flick och damverksamheten. Behöver de känna någon oro eller hur, hur är det tänkt att det ska funka? Inte en oro så, det är klart att vi hade haft svårt att bedriva den här det här benet som vi nu, nu bygger för flickor och fotboll Med den befintliga ekonomin och budgeten vi jobbar med. Det här kommer att krävas extra intäkter vilket vi, vi som sagt var verkligen tror att vi kommer att kunna generera. Så orolig ska man inte vara, definitivt inte. Och någonstans så är det ju också så här att, att det finns ju de som redan idag bedriver den här verksamheten och, och gör det framgångsrikt. Och jag tror att det är ännu enklare för oss som redan har en elitverksamhet att få på flick och damsatsningen också. Men vi kommer göra det här hållbart och vi vill också visa på att, att vi tar in en finansiering som, som faktiskt ligger över tid. Som är helt allokerad till flickor och dam. Så det är inte belastar det övriga så att säga. Utan det här ska gå i synergi med varandra. Nästa hemmamatch spelas mot BK Häcken den 19 oktober klockan 13.30. Den kommer att anordnas i samarbete med Mjölkossan för att samla in pengar till flick-, dam och ungdomsverksamheten i HF. Hur kan man göra för att bidra? Ja, från privatperson och företag så kan man ju gå in och satsa en, två eller fem kronor per åskådare som kommer till matchen. Det är ett ganska klassiskt koncept som många klubbar kör. Men det här blir ännu viktigare för att du som privatperson eller besökare som vill komma hit har också en möjlighet att bidra då genom att du köper en biljett. Och dessutom så blir ditt deltagande på matchen mer värt för de här pengarna som kommer in från företag. Och här hoppas vi ju att vi har flera hundra, kanske företag, som ställer upp och går in med pengar till just den här matchen. Det blir inte så mycket för varje företag, men däremot den stora massan. Så att för oss gäller det att en kan inte göra allt, men många kan göra mycket. Och det är det vi vill se den här matchen till, att vi får ett rejält avstamp, en god ekonomi till satsningen, sjösättningen av, av flickor och, och att det går pengar till vår ungdomsavdelning på, på sidan också. Hur kommer ungdomsverksamheten på pojksidan att utvecklas tillsammans med flick och damsatsningen? Ja men här ser vi många synergier. Det har ju kostat att spela i superettan de här åren och tyvärr så är det ju då speciellt ungdom som har fått stryka på foten att man har dragit ner. Så vad vi ser framåt nu är ju att vi ska kunna skapa synergier där vi har fler personer som kan vara aktiva både på pojk och flicksidan, som kan jobba ut mot skolorna, som är en stor part i det här att vi ska lyckas rekrytera nya flickor, som kan vara där både för pojkar och flickor. Så att vi ser att det här kan stärka både då flicksatsningen och den redan befintliga ungdomsavdelningen på pojksidan. Så resurserna där kan, kan skapa fina synergier mellan varandra. Det finns idag föreningar som bedriver flick och i regionen. Hur ser samarbetet eller dialogen ut med de klubbarna? Alltså, redan från början när vi kommunicerade att vi skulle satsa på att etablera flick och inom Helsingborgs IF så tog vi kontakt med flera klubbar och det var flera klubbar som tog kontakt med oss. Vi vill göra detta tillsammans med de andra föreningarna fullständigt transparent för målsättningen är ju egentligen att det ska vara fler flickor som spelar fotboll i regionen. Målsättningen är också att vi ska få fler flickor att spela fotboll längre i den här regionen. Och få fler kvinnliga ledare in i fotbollen. Och då tror vi att vi ska göra det tillsammans med staden, tillsammans med skolan, men också tillsammans med alla andra föreningar. Så jag tycker att samarbetet i dialogen har varit riktigt, riktigt bra med de andra klubbarna och vi hoppas att vi upplevs som transparenta i det vi gör nu. Och det finns en jätteförståelse för att det är dags för Helsingborgs IF att ta in flickor och damfotboll i sin verksamhet. Så att vi, vi ser jättepositivt på samarbetet med de andra klubbarna. Med andra ord, finns det inte motstånd från, från klubbar i, i närheten att HIF kommer sno deras spelare? Som, som ändå varit lite av kritiken när, när den här nyheten kom ut? Ja, men det finns ju en rädsla eftersom det finns begränsat antal flickor som spelar idag. Och det finns många klubbar som är duktiga men som behöver ha fl nya flickor som börjar spela fotboll. Och kommer då att och kallar på fler flickor så klart att det kan bli en konkurrens. Men hela vår målsättning bygger på att det är en ny rekrytering. Det är fler tjejer som ska in i organiserad fotboll. Så vi hoppas ju inte, och vi kommer inte verka för, att vi ska på något sätt ta de som redan finns i andra klubbar. Utan det här handlar om att vi ska få in nya flickor, som idag inte spelar organiserad fotboll. Och där tror vi att det är skolan spelar jättestor roll. Att vi tillsammans med skolorna i regionen kan få upp ögonen för det här och få in då flickor som, som börjar spela fotboll. För det är det sista vi vill, det är att de andra klubbarnas verksamheter ska bli lidande. Utan snarare tvärtom, vi vill fylla på med att vi får ett skyltfönster i Helsingborgs IF eh, riktat mot flickor och damfotboll. Tack så mycket! Tack så mycket!